Det är torsdag igen och det är dags att vi pratar om ny utmaningen. Då kan vi kan säga en varm applåd till kära Sofia som har hämtat en jätteunik koncept till Sverige! Underbart. Ja, kära Sofia. Helt otroligt att du är hos oss idag. Fantastiskt. Välkommen. Tack så jättemycket. Jätteroligt att vara här. Tack för att du ville att jag skulle komma hit. Tack. Min fina Sofia, du har en unik personlighet som jag uppskattade väldigt väl. Och du vill lära dig nya saker. Vad betyder det här? Att du tänker att du vill lära sig nya saker och ta utmaningar. Och... Mm. Så vad innebär för dig? Det innebär känslan av att vara levande för mig. Ja. Att hela tiden känna att jag utvecklas och utmanas inför saker och ting. Mm. För mig är det ett sätt att känna mig högst levande. När jag gör samma sak väldigt länge, då tappar jag den där känslan av att faktiskt utvecklas. Och jag förstod ganska... Alltså, när jag var yngre så trodde jag att det här var en sorts rastlöshet hos mig. Att jag var väldigt rastlös. Men jag har förstått på senare tid att det är inte en rastlöshet, utan det är den här entreprenörsådran som jag har. Att jag vill utveckla saker, bygga saker för att se dem liksom växa. Och det är jätteviktigt för mig. Mm. Och sen känner jag att ju äldre jag blir, desto mer förstår jag hur lite man egentligen vet. Visst är det. Om allting. Ja. Du trivs att se nya saker, växa fram och att utvecklas själv. Mm. Och framför allt att få vara en del i andra människors utveckling. Mm. Så vad... Det är helt otroligt. Mm. Kan du förklara lite mer om dina ord och dina känslor? Absolut. Det där är en känsla. När jag är ju förskollärare i botten. Precis. Och när jag skulle komma ut och söka jobb så fanns det inga förskollärartjänster. Det här var Uppsala då. Utan då fick jag söka de jobb som fanns. Och det som fanns i den här tiden, det var chefsjobb på förskolaskola. Så jag sökte då en förskolechefstjänst på en förskola. Och då kände jag direkt att det här att leda vuxna människor är ju superkul. Och det jag framförallt tycker är så spännande, det är just att jag som ledare måste föregå med exempel. Mm. Så jag leder, men det betyder inte att det är jag som står i fronten hela tiden. Jag går före och när de andra kommer så går jag tillbaka. Och just det här att se människor som kanske från början inte har utvecklats så mycket som de skulle vilja, till att hjälpa dem faktiskt göra det på olika sätt. Det tycker jag är superhäftigt. Och du ser resultatet och du backar och ser att de också blir starka och går framåt. Och så det blir en feedback, men du stödjer dem. Mm. Mm. Och det är det som bygger ett starkt team också. Ja. För du kan inte själv, som chef och ledare, kan du inte göra allting själv. Och sen förvänta dig att du ska säga åt alla andra vad de ska göra. Mm. Utan det handlar om att stärka personer så att de själva kan göra. Apropå på din vision, du utbildade dig som personlig tränare också. Så det berättar om den här banan. Det är också, jag har ju varit, jag har tränat aktivt i större delen av mitt liv. Och tycker att det är en jätteviktig del av mitt välmående. Mm. Man behöver vara både fysiskt och psykiskt starkt. Och jag utbildade mig då och nu efteråt så har jag förstått att det är klart att det var samma sak. För när du jobbar som personlig tränare, då hjälper du människor bli bättre på ett annat sätt. Yeah. På ett fysiskt sätt, men även på ett psykiskt, för det är mentalt också. Och det återigen så är det där att jag gillar att hjälpa människor att utvecklas. Och att stå inför en utmaning som de faktiskt går igenom och klarar av. Det är fantastiskt. Så har du någon positiv minne av den tiden du jobbade? Och jag har många positiva minnen. Och framförallt, inte ett så jättegammalt, så handlade det om
ett program där man skulle gå ner i vikt genom både mental träning och fysisk träning. Mm. Och här handlade det om att sättas på en ganska stark diet. Och flera av dem som jag intervjuade innan programmet sa att nej, jag tror inte att jag kommer kunna göra det här. Därför att det handlar om att verkligen skära av och mer eller mindre äta soppor ganska mycket. Så att det var en stor skillnad. Men i takt med att nyckeln ligger ju i att hitta ett mål som inte bara är ett mål. Man kan inte bara säga att jag vill gå ner 20 kilo och punkt slut. Utan det handlar om det att se en version av sig själv där framme. Och gå in med hela dig i den här versionen. Mm. Se hur du kommer i den där, om vi säger att det är en tjej, en kvinna. Till exempel hur hon går i den där otroligt snygga klänningen. När hon har lyckats med det här. Precis. Och går in någonstans och alla tittar på henne och ser oj vad hon ser levande och frisk och välmående ut. Alltså att se den där bilden med både, alltså känna den, smaka den, lukta den, det ska vara så starkt. Då har man lättare att, och det där måste man bygga upp. Mm. Hur kan man bygga upp? Först genom att bara hitta själva känslan, vad är det du vill egentligen? Mm. Och sen efter det sätta sig in i känslan av det här. Men det gör man tillsammans med andra. Och det stora tricket, det är verkligen fake it till you make it. Det är bara att se. Just nu, om vi pratar om vikt nu då, säger vi. Och det är ju långt ifrån allt här i världen, vikt. Men nu har vi det exemplet. Bara det här att... vad skulle en person som väger 20 kilo mindre än mig gå och handla i affären? Går hon in till godishyllan och chipshyllan först? Nej, sannolikt inte. Hon går förmodligen till den här avdelningen. Börja agera så. Mm. Vänta inte framförallt på att du ska bli motiverad. För det är mycket många gör fel, tror jag. Att man sitter hemma och så väntar man på att när jag känner mig tillräckligt motiverad, då ska jag göra ditt eller detta. Precis. Motivationen kommer som följd av en handling. Mm. Så du måste börja fast du inte är motiverad. Du bara måste börja. Och sen i takt med att du har börjat, då kommer motivationen. Det är aldrig tvärtom. Då man måste vårda den här motivationen och gå framåt. Ja, du kan inte vänta på att den plötsligt, idag kom den, för den kommer inte så. Utan du måste börja. Så att det är väl de två sakerna. Se dig själv i där du vill vara. Mm. Gör allt det som du tror att en person som du vill vara gör. Mm. Och så bara agera på de sakerna. Vad betyder ledarskap för dig? Alltså det är ett stort ansvar och det är ett fantastiskt förtroende egentligen. För om du kan bygga ett starkt förtroende så att andra kan vill följa dig. För det är en stor skillnad på chef och ledare. Yeah. Vem som helst kan vara chef och bara säga gör det. Och sen så. Men att vara ledare och en duktig ledare handlar om att se människor och framförallt höra människor på ett annat sätt. Så att jag tror att du måste egentligen vara ganska intresserad av människor för att bli en duktig ledare. Mm. Du måste alltså se, framförallt så måste du, tror jag, se hur mycket du kan lära av andra. Om du inte tror att du kan lära dig någonting av andra människor, framförallt som inte är som du själv, då missar du massor. Och då tror jag inte heller att man är en bra ledare riktigt. I alla fall inte så bra som man kan vara. Mm. För ska man lyckas med någonting så behöver man en mångfald utav olika saker, olika styrkor. Och de kan man inte ha själv. Utan de tar man i form av andra. Mm. Så att det bästa tipset egentligen, det är ju att rekrytera så bra människor du kan. För att sen bara gå därifrån. Yeah. Du behöver inte stå och tala om vad du ska göra. Utan de är så pass bra så att de kommer bara jobba. Mm. Genom att du står och lyfter och peppar dem på olika sätt. Fantastiskt. Du är grundare av Herabob Sweden. Mm. Och fantastiskt! Ja. Det var apropå på den här, du har hämtat den här konceptet. Mm. Så berätta om det här, det är helt otroligt. Ja. Många som är intresserade och som vill veta om den här konceptet. Var det på någon semester du gick och blev du uppmärksam om den här konceptet där? Och tänkte, eller bara du
Ja. För en äventyr och så hämtar jag. Berätta, det är väldigt nyfiken. Det är faktiskt en ganska rolig historia. Ja. För att jag är ju morgonlöpare då. Jag springer på morgonen. Yes. Och den här morgonen framförallt då, det var i april någon gång 2016. Ja. Så var jag ute och sprang och så lyssnade jag på en podd. Okay. Och där är det då en kvinna som heter Lisa Peterson som intervjuar framgångsrika företagare i USA. Och den här morgonen så intervjuar hon en kvinna som berättar om hubbar riktade mot kvinnor och deras entreprenörskap. Och hur hon jobbar för att stärka kvinnors entreprenörskap i USA. Och jag, när jag springer där så blir jag så otroligt inspirerad av den här berättelsen. Så jag springer hem, googlar upp det här, wow. Skickar iväg ett mejl till henne bara för att säga vad är det här för någonting. Och några dagar senare så hör hon av sig och vi börjar skypa och prata med varann. Och 4 månader senare så var jag på plats i Kalifornien för att titta på de här platserna. Det fanns 3 stycken, eller finns, i San Diego. Och när jag står där i San Diego vid den här platsen så känner jag bara en sån där extremt stark intuitiv känsla. Så stark så att jag måste ta det här till Sverige. Wow. Och då började den där lilla rösten som alltid kommer, du vet, för att kunna göra det och för vilka pengar då och hur ska det gå? Det här är USA, ska du ta det här till Sverige? Men det kanske inte funkar och allt det där. Men den här känslan var så stark så att jag lyssnade inte. Jag struntade i den. Så att jag åkte hem och så bestämde jag mig för att ja, jag ska ta det här till Sverige. Och sen började en lång process med kontraktskrivningar och massa olika saker och förberedelser och allt sånt. Men nu då i mitten av augusti så startar då den första hubben i Uppsala. Och det känns jättespännande. Men det var helt enkelt för att jag ska säga så här. Det finns massor med gånger som jag har gjort åt andra hållet. Jag har hört någonting och så har jag tänkt, oj vad spännande det låter. Och that's it. Sen har jag inte gjort något mer. Fortsätt. Men den här gången så hörde jag något jättespännande och tänkte att, vad fasen, jag får väl kolla upp lite. Mm. Och när jag hade kollat upp så tänkte jag, ska jag åka till San Diego? Ska jag verkligen det? Och sen tänkte jag, varför inte? Mm. Och eftersom det inte fanns något svar på den frågan, varför inte? Men så åkte jag. Kanske det beror på att chansen kommer att knacka på dig då? Ja. Så du tänkte att den här gången jag vill fånga det. Ja. Så se vad kommer bli. Precis. Eller hur? Ja. Så när du var där och så du upplevde den här väldigt stark kvinnors kraft och sådär. Men vad har du sett där? Vad upplevde du under de här dagarna som du har varit där? Hur de var? Hur de beter sig? Och vad var det? Alltså, berätta om det. Ja, alltså det jag upplevde var alltså platser där det fanns extremt starka kvinnor som, jag ska säga, stämningen är väldigt professionell. Alltså väldigt professionell. Samtidigt som den är väldigt, väldigt stöttande och generös. Så tanken är ju att man ska ha en miljö som är så pass generös så att vem som helst ska våga ställa sig och berätta om sin affärsidé, pitcha sin affärsidé utan att vara rädd för att någon ska titta ner på en eller skratta åt den, utan alla bara lyfter den istället. Så så otroligt stark känsla av en samhörighet. Och den här stämningen har tagit trulla dig kanske, kan man säga, va? Ja, visst. Så du tänkte, sen, yes, precis, det kan jag ha den. Ja, absolut. Sen pratade jag ju med massor av kvinnor där som berättade om när de hade kommit in på den här platsen då med hur påverkade det deras. Hur det har påverkat dem, visst. Mm. Och det var, jag hörde berättelser om kvinnor som hade kommit in med små frön till idéer som de hade liksom byggt upp här nu under tiden. Och en kvinna har en väskkollektion som går globalt över världen. En annan har en golfkollektion till exempel som går globalt. En tredje tog fram små, vad ska jag säga, som sminkväskor helt, så, med gummi inuti så att man kan ha både telefon och nyckel utan att det skramlar omkring, utan att det ligger liksom fast. Mm. Alla möjliga saker som de hade liksom vågat sätta fart med på ett annat sätt än när man sitter hemma och jobbar. Yeah. För det som är finessen här är att det här Hera Hub, det är en plats för kvinnor som sitter hemma och jobbar.
Och jag har gjort det själv i många år. Man sitter hemma vid köksbordet och försöker bygga en business. Och det är både svårt och tråkigt, för då är ingen att prata med. Mm. Då är ingen att fråga, ingen att bolla med. Mm. Då är ingen att samarbeta med, utan du är själv med dina tankar. Mm. Och när man är själv med sina tankar och sina idéer, då har man ju bara sig själv som bollplank. Mm. Och eftersom vi många gånger också, jag brukar säga att vi många gånger är vår egen värsta fiende. Därför att vi kommer med en idé här och direkt så säger man, gud vad dålig du är, skär man halsen av det. Istället för att berätta det av någon annan, för någon annan som säger, superbra. Mm. Eller, det tror jag inte dugg på, men det blir liksom ingen... En bollplank som man kommunicerar med andra och sen utvärderar och sådär. Precis. Men den här upplevelsen du upplevde då, när du var där. Men det är så fantastiskt att du tar den förmåga, så du tagit beslut att jag vill öppna den här möjligheten, jag vill hämta det här och satsa den. Mm. Ja, själva konceptet är ju så att då kommer man som kvinna. Yeah. Naturligtvis så är det så här. Vi riktar oss mot kvinnor, men om det finns män som tycker att det är roligt att vara i den här miljön, då är det helt okej. Okay. Så det är inte så att män är inte välkomna, utan vi riktar oss mot kvinnor. Otroligt duktiga, vi kvinnor kanske framförallt, jag vet inte om det är så, men jag upplever det. Min amatörmässiga bedömning är att det är så. Att vi ser det som kan gå fel, bara. Det vill säga, om jag startar företag, tänk om jag inte får några kunder. Tänk om jag inte, då får jag inte in några pengar. Och då har jag ingen mat på bordet till mina barn. Och de som är runt mina grannar kommer skratta. Och de kommer säga, vad sa jag? Det gick ju inte. Och jag kommer skämmas. Och istället säger man, ja, visst. Det skulle kunna hända. Men det som också kan hända. Hur kan man vara den här... Det är bra att alla hör från dig också. Ja. Att hur kan man vända bladet? Och det är väldigt tufft. Precis. Och det är svårt att du ska vända bladet och du ser på den positiva sätt också. Mm, precis. Och det är lite samma sak som jag nämnde innan. Det är egentligen bara att agera. Det är börja ett steg i taget. Ett steg som är lite närmare det du tänker varje dag. Mm. Det behöver inte vara en jättestor sak. Utan det kan vara att du börjar i en... Idag ska jag ta fram en logga till exempel. Nu har jag tagit fram en logga. Det räcker för idag. Nästa dag gör jag en annan sak. Nu ringer jag det där samtalet. Och då får det vara för idag. Du behöver inte göra allting på en gång. Utan man tar ett steg i taget åt rätt riktning. För så länge du säger, imorgon ska jag. Och imorgon ska jag. Då är det så att din morgondag kommer se ut exakt som den gjorde för ett år sedan. Mm. Om du gör exakt det som du gör idag. Precis. Det är det enda du vet. Att fortsätter du precis som du gör nu, så kommer det se ut precis som det gör nu om ett år. Mm. Men om du tar ett steg i taget mot det här målet, vad det nu är du vill göra. Mm. Då har du liksom påbörjat. Och när du börjar röra dig, då är det någonting som händer. Du träffar andra människor. Du hamnar i andra sammanhang som gör att det öppnas dörrar som du aldrig skulle ha sett om du inte hade liksom börjat sträckt ut. Men för nästa tycker jag kanske det är bara en dag och natt. Måste bli framgångsrik. Ja. Oh. Och firman ska verkligen sprida sig och ha många kund efter, vi kan vara lite snälla, efter en vecka. Ja, just det. Men vad tycker du? Vad upplever du? Hur kan det bli den här drömmen sitter fast fortfarande som finns i din verklighet? Nej, jag vet inte. Vet du vad jag tror att det är? Jag tror att det är ett sätt att sätta upp ett hinder för sig själv. För att slippa agera. För då kan man säga så här, ja, den där personen, den var så tursam. Så den gjorde bara så här och sen över en natt så blev det så där och företaget blev värderat till miljontals kronor över en natt. Men den där natten, den var i själva verket otroligt lång. Och den var dessutom, vad ska man säga, kantad av massor med motgångar och utmaningar och missöden och alla möjliga saker tills det liksom kom över den där kullen. Mm. Och jag tror att
det här behöver man ha med sig, att det är ingenting som händer över en natt. Visst, ja, alltså det är klart att någon skulle väl kunna hända det för, men alltså den största delen ser inte ut så. Nej. Utan de flesta får jobba ganska hårt för det här. En annan sak som jag tror, det är just att man måste byta, för som jag sa nyss, det här med att man ser det som kan gå fel först, och nästan bara. Man skulle också kunna säga att ja, det skulle kunna bli sämre än vad jag har just nu ett tag. Ja. Men det skulle också kunna bli så att jag tjänar så mycket pengar som jag aldrig skulle ha kunnat gjort annars. Jag får helt andra uppdrag som jag aldrig skulle ha kunnat fått så länge jag hade varit anställd. Men de delarna ser man inte riktigt. Mm. Utan man ser gärna det som går fel. Ja. Första pushen är jätteviktig. Mm. Det tror jag också. Och det är därför det är så bra man tror på sig själv. Att vara i ett sammanhang. Yeah. Där det finns människor runt omkring. Och det som, är som, precis liksom, på din läkare. Som lyfter en. Och att man inte... Alltså, tänk så här. Vilka är de fem personer som finns närmast i din omgivning? Om de fem personerna som finns närmast dig sänker din energi, då kanske man ska titta på sitt umgänge och försöka se sig efter andra människor som istället kan lyfta en. Och för att få det, då kan man inte sitta ensam hemma, därför då möter man inte de där människorna som man skulle vilja möta, utan man måste ut och lyckas. Och framförallt, tittar man på stora företagsledare som har väldigt stora företag, och jag lyssnar ju på mycket poddar kring just det här, har gjort hela tiden, så dyker det alltid fram att de här personerna är ofta väldigt fokuserade, både fysiskt och mental träning som man jobbar med, därför att man vet att det kommer att krävas. Ja. Då man kommer med nya idéer och nya utmaningar. Ja, precis. Helt otroligt. Tack så mycket, kära du, att du finns. Tack själv! En varm applåd till våra vackraste Sylvia!